Ja, kära vänner, det här är ju mycket speciellt, det måste man ju säga faktiskt. Och de flesta börjar se att det här handlar om ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt. Fantastiskt. Vi spelar en roll som heter Duga. Den kanske kommer att visa sig vara lite större än vad vi hade tänkt. Men det må ju vara som det är, så det är som sagt, ja... Det är en motgång som man får kliva framåt om man har tänkt sig att leda någonting genom upplysning till vidare ledning och upplysning. Så är det också. Och det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Ni är fantastiska. Vi skriver den 8 juni 2022. Det är piglördag mitt i veckan. Det var dans upp i vägen på piglördagsnatten, får vi väl säga då, för att travestera Sven-Ingvars. Och då, mina vänner, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, och det största av tack för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt ett slag för kunskapsträdet, eller det kära Yggdrasil, utan den där jävla ekorren. Helt enkelt livets träd, alltså kunskapens träd. Mm. Och återigen, fantastiskt bra att ni hjälper till att driva på den här folkbildningen genom att dela Free People's Movement-poddarna alltså. De är enormt pedagogiska och fyller sin funktion, och de växer och växer och växer, och de kommer att explodera ur ett folkbildningsperspektiv ändra dagen om vi bara står på. Annars så kommer det ändå hända, men det kommer ta längre tid. Ja, och vi ska väl inte så att säga ge andra bilden av att vi inte gör vad vi kan, om jag säger som så. Det har vi liksom inte råd med längre. Och det tror jag nästan alla förstår vid det här laget. Jaha, och det cirkulerar naturligtvis en jävla massa information som håller blandad kvalitet, eller ska vi säga lite devierande bäring på verkligheten. Och nu har här under Liv Porslin inviterat militären att ta över. Det verkar ju inte vara oss trovärdigt, om vi säger som så. Det här handlar om en enda sak. Förutan vilken ingen som helst utveckling av samhället kan ske. Alltså, utvecklas inte individen, då kommer inte samhället att utvecklas. Och det är ytterligt tveksamt om vi är framme vid den punkten ännu. Det verkar konstigt. Möjligen kan det vara så. Men det är svårt att se att i ljuset av att man har verkligen hållit fram att det är en ganska tveksam bildningsståndpunkt hos befolkningen i allmänhet i USA nu. Så ja, verkar inte riktigt klart alltså. Men visst. Väldigt många fler människor än någonsin förstår det här nu. Så är det också. Och ja, vi får väl se helt enkelt. Men som sagt, det är ingen folkbildningsutveckling att tala om när man gör på det viset. Då har man ju så att säga bedömt att man inte kommer längre i förhållande till målsättningen på innevarande väg. Och då byter man så att säga ben då i det här. Och det i navigationssammanhang. Alltså, så det är ytterligt tveksamt. Man ska inte ta för hårt på den här typen av information därför. Då. Och man säger då att det är att underlivsporslinet har påkallat då undantagstillstånd. Och det här handlar om kraftförsörjningsdelarna. Och det verkar svårt att tro att någon låter, skulle man göra så då? Vem kontrollerar kraftförsörjningen, alltså de datasystem som styr det här?
Nej, det är inte så jättelångt bort till ABBs kontor från den typen av verksamhet i alla fall. Det kan man inte påstå. Så jag vet inte. Ja. Skulle det inte vara så? ABB är inte det ett investorföretag, tror jag. Inte de kontrollerade? Ja, det är klart att du kan. Det är som sagt. Men då bedömer man att det kommer längre i folkbildningshänseendet och att den djupa staten håller på att sprattla. För de kommer att sprattla, de kommer inte att ge sig. De vet vad som finns i andra änden eller vid slutet på den här vägen. De måste kämpa ända in i kaklet. Till fotsulorna går in i kaklet. Ja. Från benpiperna. Ja, det hållet. Ja. Vi får se som sagt hur det här blir. Och vad ska man säga? Ja, han har då länge då framhållit att militären måste inviteras i det här då när det gäller då de nationella säkerhetsfrågorna. Annars blir det då ett brott mot konstitutionen då. Så ja. Ja, man säger då att på www.energy.gov då tydligen att juni ser ut att bli en månad då, ja, för militär verksamhet. Och det kan ju mycket väl stämma så. Alltså, men man ska vara försiktig när man rusar på sådana här bollar alltså. Man får tänka, vad är de omgivande perspektiven och vad liksom, vad är... Nu tappar jag bort den där igen då. Ja. Ja, vad ska vi säga? Trist helt enkelt. Om det är fel. Och nu är det ganska viktigt att hålla sig på banan hela tiden. Det ligger ett ganska stort plus i det helt enkelt. Jaha, och Kina i det här sammanhanget då gör något så dramatiskt som man inför ett inreseförbud i det här läget. Och det kan man ju tycka är anmärkningsvärt. Och hur gör man det här då? Jo, man hotar med dödsstraff då om man visar sig bära på covid då, om man beger sig in i Kina. Och myndigheterna kommer ju alltid förbehålla sig själv rätten att utföra tester i det fallet. Och det här PCR-testet, det är ju så att säga, det beror, som man ropar får man svar där, och kör man det på över 40 cykler så är det ganska säkert att man får ett svar som så att säga visar att det finns covid i det här. Och ökar man på det här så att säga, så ja, det blir lite som det blir då. Och är det dödsstraff på det, kanske resebenägenheten i någon mån kan tänkas avta, och de som befinner sig i Kina kan rent utav tänkas och kanske lämna Kina i anledning av det här, att de inte ska kunna komma tillbaka sen. De kanske kan börja misstänka då att det kan ju vara så att man ägnar sig åt Arjan List helt enkelt, och att man har dem under uppsyn och har haft dem under uppsyn under väldigt lång tid dessutom. Särskilt i kanske Shanghai, Hongkong och sådär, jag vet inte. Kan det vara så? Det kan vara så alltså, vi ska inte helt utesluta det i alla fall ännu. Ja, som sagt, Ericssons kontor ligger i Sarajevo och Lavrov påstår att väst försöker uppmuntra Sarajevo och fatta beslut utan input från Serbien då och sådär. Och är det lite konstigt det där kanske? Jag vet inte. Kan det vara så alltså? Och i samma ögonblick så säger Serbian Daily Mail då att i princip att Wallenberg och Saxo Soros och NGO har misslyckats med sina investeringar där. Jag vet inte, det verkar rulla som det lutar där på något vis. Det här med Serbien och sorbiska och runskrifter och vikingar kanske. Jaha ja. Ja, det kan ju vara så. Det kan det vara faktiskt. Att det liksom hänger ihop. Skulle det kunna vara så. Att någon känner någon annan eller sådär kanske. Jag vet inte. Eller kanske till och med kände. SAS varnar idag för att flera flyg kan avbokas. De befinner sig ju i en liten
pekunjär, höll jag vill säga, präck här i alla fall också. Ja, situation ekonomiskt kan man säga. Och vi har redan ställt in flera avgångar i förväg. Det är en liten andel av det totala, men vi är naturligtvis ledsen för det berörda. Vi är ledsna, heter det under pluralisen då. Även om de allra flesta av dessa bokas om till flyg samma dag. Det kan fortfarande bli flera enskilda avbokningar i sommar, säger Tonje Bjärvsund, presschef på SAS. Alltså. Ja, anledningen är bland annat personalbrist, leveransförseningar och en effekt av det kökaos som råder på flygplatser runt om i världen, uppger SAS. Jaha, vad konstigt. Kökaos också. Har det med passen att göra det också på något vis? Det är i vår största avsikt att alla flygplan ska gå som vanligt, och det kommer till stor del att vara så. Ändå kan det bli enskilda fall på grund av den svåra situation som hela flygbranschen befinner sig i, säger nu Sund samtidigt samma andetag. Och det går ju lite som det går här för Investor i de här sammanhangen, det kan man ju i alla fall konstatera. Och egentligen är det nog så att det här med kampen om jallarhornet, eller om vi ska uttrycka det som så då, på något vis, ja, det är liksom över. Men de kan ju inte gärna göra så mycket nu annat än att försöka kämpa så gott de kan då i den djupa statens hägn då. Men då är det ju frågan, varför vrider man på så ett sånt slutmoment? Ja, det kan ju antingen vara därför att det är ingenting de kan göra. Det här kommer bara förlänga pinan, och nu är det inte värt längre att, ja, det skapar mer lidande, så då måste man ju ta det steget om man nu bedömer att man inte kommer längre i den delen. Och då kommer ju det där som inte vi vill ska ske då i alla fall. Och då, så att säga, ja, då får man ju ta ett mer öppet grepp över, ja, jallarhornet. Då får man vara lite mer tydlig med vem fan det är som bestämmer i de här sammanhangen. Och om ni kör upp då att en bil har just kört in i en folkmassa i Berlin, och en död och många skadade. Det får man väl se som i såna här vapenlagsdiskussionstider alltså. Så är väl det nästan lite, är det bara att förbjuda bilar då så kommer det här att försvinna? Ja, ja, ja. Är det bara de olagliga bilarna som gör såna saker? Mm. Det kanske är en lite annat i förhållande till vapenfrågan, jag vet inte. Skulle kunna vara det i alla fall, men jag är inte säker. Man får tänka till lite på det där om man inte förstår det här. Och som sagt, det är en hel person död. Det var i alla fall lustigt nog att Bildt då skriver att det är en död. Det kunde ju varit en halv eller en och en halv kanske, jag vet inte. Antalet skadade går isär då från 10 till ett 30-tal. Så ja, medierna gör väl sin insats här och förklarar då liksom att vi är inte att lita på, men vi gör vad vi ska för att befolkningen ska bli mer medveten i det här. Och det kommer att visa sig under det här myset att det har faktiskt varit en hel uppsjö med mediala insatser för att förklara hur tingens ordning ser ut i verkligheten i förhållande till informationshanteringsdelen i det moderna kriget. Mm, folk ska se det nu, det är meningen alltså. Och därför blir det såna här, ja, vad ska man säga, sensmoraliska eller kontextuella tolkningar som är det viktiga nu att förstå. Och man måste hela tiden relatera till dem, till vad som gäller i verkligheten i övrigt. Och då ser man att nej, men de kan säga mycket, de vill att de har gjort det, det och det. Det stämmer inte, för det så de här omständigheterna erkänner de också. Och det blir då sammantaget nians jävla motsägelse alltså. Mm. Så är det. Och det gäller att förstå det här nu. Och som sagt, möjligen, ja, så är det som det är. Och Martin Rybacki, jag tror han kommenterade i fel tråd faktiskt. Han öppnar fokus på digital kapning. Ja, så att säga. I ljuset av skolskjutningar och logiken då angående vapeninnehav. Så ja, i den meningen. Men jag tror att det är det här med digital kapning har vi ett bättre exempel på. Jag tror det är den som Martin Rybacki faktiskt avser att ta upp då i det här faktiskt. Ja, det är ju lite udda.
med det här, kanske för många, men det är liksom lika fullt så att nu kommer det här att bli helt annorlunda, helt annorlunda, och det kommer bli en fantastisk tid helt enkelt. Jaha, ja, något eller varför inte någon måste man ju skylla på, och varför det här ekonomiska systemet kraschar när inte ens hyperinflation i närheten av den kollaps vi lär få skåda. Och ja, vad ska man säga? Ja, det här är, vad ska man, det går ju ut på att skylla på Ryssland i väst, men det går ju inte heller längre nu, för de flesta ser ju liksom de här antiryska sanktionerna, de är ju kontraproduktiva och helt ineffektiva för att uppnå då ett uttalat mål, och det blir ju liksom helt motsägelsefullt, det är ju det som är konsekvensen, och det här måste då medierna belysa. Det här är ju liksom, ja, den strategiska planeringen, att man ska tvinga medierna att göra det här, och så att man genom reflexiv kontroll så skapar en så här, effekt som innebär aversion mot medien, eller den mediala sanningsenligheten skulle vi kunna säga då istället. Det är ju liksom så man bygger upp det här hela tiden, och så bygger man och bygger och bygger, till slut får man in allting, och nu är vi ju väldigt nära så att säga när det här konvergerar ihop, och då visar det sig, vad fan konvergerar ihop någonstans? Ja, det blir väl som Zelensky säger, det gäller nu att framhålla de här blågula, ja, länderna eller entiteterna då, och där är ju då så att säga, EU är ju en sån blåkul entitet också, det ska man kanske också komma ihåg då, inte minst då genom WHO:s och Tedros där, och Umeå och Gensaxarna och Investor och Knut Alice Wallenbergs stiftelse och så vidare. Jaha, och om man tar upp, tänker då, folk ska då se då liksom att kostnaderna för de här sanktionerna för EU och USA och världen, ja, det är ju liksom bara bedömningar från banker och centralbanker och internationella organisationer som IMF och sådana här, alltså alla typer av sådana här organisationer, så alltid finns en svensk på en hög och ledande befattning, märkligt nog. Och det måste man ju ändå säga är speciellt. Varför är det alltid så? Vad har alltid varit på det viset? Och dessutom har det blivit en ökande omfattning under, låt säga, åren från 2014, 15, 16 där, så har det ju liksom på något vis eskalerat. Och som vi har pratat om tidigare, det här med, det gäller ju att hålla liksom locket på här. Så inte de här nerifrån börjar kravla uppåt, för då är ju samma sak, tar man bort locket, ja, men då växer det bara fram en ny topp. Och så fortsätter det här jävla skiten. Ja, och då är det ju egentligen ett olösligt problem där att hantera med den här korruptionen, den institutionaliserade korruptionen och kärnan av den då i Sverige. Så den här måste ju hållas under kontroll alltså. Och vi drar oss ju till minnes det här lustiga med kidnappningsförsöket på Wallenberg när presidenten Bush flög dit och landade med helikopter på gräsmattan. Och de här som skulle kidnappas, som hade tillgång och disponerade Katarinabergets, ett av de största skyddsrummen, eller den största skyddsrumsanläggningen i landet. Där man till och med har, ja, det är bussterminaler där i, ja. Det är det. Till och med egen bensinmack, ja. Inuti där då. Ja, ja. Kan det vara tanken bakom det här alltså? Hänger ihop med något nu kanske? Ja, det är ju ihåligt här och var i moral och berggrund. Så är det ju. Absolut. Och att göra saker utan att synas har ju alltid varit en stor poäng då, om man ska ha vinstmaximeringsintresset som ledande funktion för tillvaro. Det bygger ju på informationsförsteget. Det får man ju tänka på då också. Det talar man ju inte om
sådär någon gång, alltså vad man håller på med och gör. Man gör ju alltid någonting annat så att säga i förhållande till det man, uttrycker eller ger uttryck för. Mm. Och medierna är ju de som hjälper till att skapa det intrycket. Så om man säger så här, i ett land där den ledande företagskonstellationen, för det är ingen som ifrågasätter vad som är den ledande företagskonstellationen i Sverige, och sätter man bara det ur perspektivet av vilken typ av verksamhet så, som bedrivs, alltså, då blir det nästan jättesvårt att tro på de här sakerna, de här gamla vanliga Rothschildar och frimicklare och judekonspirationer och allt vad det heter. Det blir ju jättesvårt att tro att det är bäring på verkligheten. Om man ser till det moderna kriget, om vi då säger då att de här olika konstellationerna ändå utgör en del av jordens befolkning som personer betraktat, så får man också anse då att, men då påverkas väl de ändå av det moderna kriget i en eller annan omfattning, och då måste ju rimligtvis den som kontrollerar de här funktionerna vara någonting som de har att ta hänsyn till. Eller har vi helt missförstått det här nu? Det finns högre liksom mystiska, djävulusiska väsen och bla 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 bla. Nej, vi håller oss till det här som så att säga, kan utgöra omständighet i sak som går att följa i olika sekvenser ur olika perspektiv, alltså. Jag tror det är bättre faktiskt. Det är dags att ta kontakt med verkligheten. Växeln, hallå liksom. Det är nog en AXE-växel numera skulle man kunna säga. Mm. Det är ju det. Den kopplar till verkligheten nu. Fast det har inte kommit till sig själv av någon form av överdriven frivillighet. Det kan man nog säga. Mm. Men samtidigt så är det ju så här också. På båda sidor om den här, i den här ekvationen då, så är det ju så här att på upplysningssidan så kommer vi nå ju fram till ett skede nu där folk konstaterar att fan man, yes. Liksom, det är ju så här, det har ju vänt så här. Ja, och det blir ju liksom en, vad ska vi kalla det för, ökande upplysningseffekt som en konsekvens av det också. De här lite blyga figurerna, alltså eller lite mer blyga figurerna, de kommer ju våga ta steget, då är de säkra på att det här är, eller mer säkra på att det här är ju faktiskt vad som händer nu och så vidare. Och å andra sidan då har vi då den djupa statens sida där det kommer ju komma ett så att säga gränssnitt där, en inflektionspunkt bland de här som har då så att säga mycket kunskap om den djupa staten egentligen, men av olika anledningar har valt att inte förmedla det och fortfarande har så att säga ett plausibelt förnekande att använda sig av. Och så är det ju. Och det gör ju liksom dubbla effekter på båda sidorna om det här, så kommer det här konvergera mycket snabbare helt plötsligt. Som en konsekvens att båda sidorna jobbar allt mer åt samma håll. Alltså allt mer likriktat. Det är ju liksom praktiskt och bra. Och där står vi nu. Och och när det gäller de här sanktionerna då, så kan man väl säga då att även om de här kostnaderna för Moskva kommer att kanske möjligt vara betydande då, så är det ju liksom ingenting mot konsekvenserna som de länder då som är utanför Ryssland råkar ut för och utsätts för i det här. Och det här ser ju folk nu. Och det är ju liksom helt, vad är det för jävla, det är ju uppenbarligen inte så att man verkar för befolkningens fromma. Och när det gäller den svenska då marionettteatern, som alltid har varit ett jävla gycklarspel, och det finns en gammal partikongress i Örebro början på 40-talet där, som mycket konstigt alltså, det var ju, handlar ju om transitering bland annat alltså, men ja, mycket märkligt det där. Det ska vi tänka på i de här sammanhangen nu faktiskt, och tänka på kalla kriget och de här föreläsningsserierna vi har hållit. Det finns en tanke bakom allt det här, och den bygger på att allt det här sitter ihop, om jag uttrycker mig så. För det som fortfarande inte riktigt har insett att det är det handlar om. För övrigt vill jag bara ha sagt att det är ju lite rörande det här att konstatera att det ska inte vara några kortare mys här alltså.
Det är, har jag uttryckligen fått klargjort för mig från flera håll. Alltså. Det här med kortare mys, det innebär väl i så fall att man inte upplever ett krav, ett absolut krav på att, så att säga, koncentrationsspannet hela tiden måste hållas växande hos den svenska befolkningen. Och jag viker mig för det argumentet rakt av. Naturligtvis, dummare är jag inte, och har väl i någon mån kanske räknat ut innan att jag har inte så lätt att säga att det ska bli kortare mys om någon bara säger sådär. Och det har ju någon sagt sådär då. Och ja, nu är vi ju där i alla fall. Nu får det bli långa mys helt enkelt. För det är vad den mentala myllan, eller psykosociala mentala myllan i landet faktiskt tarvar eller kräver då. Ja, det är ju fantastiskt att konstatera att det här går så bra alltså. Och det här är ju liksom den tröga, heta fasen av det tredje världskriget och som inom en överskådlig framtid kommer att sluta i att en av två polära civilisationerna kollapsar. Då. Den blev bipolär, för att säga, men det blev det ju inte, men den blev multipolär i alla fall. Det var fler poler än då, så det blev två och det är multi i alla fall. Och det kan man väl säga så här att vilken det är som står inför kollapsen, det är ju näppeligen den sida, även om man då i svenska medier fortfarande med viss emfas hävdar då att det är ju faktiskt så att det är Ryssland och de här entiteterna som kommer att haverera, och Kina, Turkiet, inte USA under Biden, för det så är det ju inte, utan men USA under Trump hade varit det, så. Men att Trump skulle ha första dagen på jobbet haft fullt klart för sig vad den framtida planeringen var för någonting, det är naturligtvis en ren fantasi alltså. Helt enkelt, han hade fan ingen aning när han gick till jobbet och hade råkat halka in i Vita huset på ett bananskal. Men det förutsätter ju alltså med viss glasklar logik alltså att då finns det ingen kraft som, så att säga, koordinerat motverkar den djupa staten. Visserligen har då till exempel Turkiet, Ryssland och Kina har ju, och för all del Iran då, har ju vissa, så att säga, historiska anknytningar till att det har varit underrättelsetjänster inblandade i både det ena och det andra och sånt där liksom, och lite militärindustriella komplex och lite kraftförsörjningsfrågor och lite naturresursutvinning och sådana grejer. I och för sig så finns ju det, men det tar man ingen hänsyn till då, i den logiska kedjan då alltså. Nej, jag vet inte, det börjar ju bli pilsnerfilmsnivå på det här. Och faran ligger ju, som någon skrev häromdagen då, att det, frågan är ju om omvärlden gillar det här med svenska pilsnerfilmer. Jag är inte så fullt övertygad om det jag heller faktiskt. Jag kan känna en viss tveksamhet inför det rent ut sagt. Men för att föra då ont till skada då, så söker då Sveriges Riksbank en redaktör då i de här sammanhangen. Då kan man ju undra då hur det kommer. Så varför, vadå redaktör? Det är det här, ja just det, det är det där med förtroende. Den där verksamheten, den är ju ingenting alltså. Den behövs ju inte, den är bara trams. Så det här borde ju vara någonting som står under politiskt påverkbar fot, så att säga. Varför ska det vara annars för någonting då? Säger man då att politikerna är så jävla odugliga så där, så att det och begriper inte hanteringen, eller vad är det frågan om? Det är ju lite lattjo hur det här kommer sig. Ja, faktiskt. Och den här folkbildningen då, den är ju konstig alltså, att det, man gjort så. Eller är det inte så konstigt? Är det kanske helt glasklart nästan? Allt mer klart för varje sekund som går i alla fall. Ja, så kan det vara alltså. Det har gjorts skickligt. Det är en enorm planering som sagt. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på en stingoperation dessutom. Så omfattningen av själva stinget då, alltså brottsprovokationsdelen, den är inte att leka med alltså. Absolut inte. Och i anledning av det här ska, att det här ska avslöjas nu, så kommer vi in på det här med mediernas roll då i det här. Och Nyhetsmorgon förlängs med 2 timmar.
Alltså ungefär ett mys. Programmet TV4 Nyhetsmorgon ska förlängas. Från och med i höst blir programmet 2 timmar längre på vardagar, meddelar kanalen. Det innebär att programmet kommer sträckas hela vägen till klockan 12. Vi vill ge tittarna ännu mer av allt, säger programledare Soraya Lavazzani. Mm. Ja, men så kan man ju säga. Faktiskt. Så kan man ju säga. Det är lite fantastiskt. Mm. Vad ska de fylla ut dem där med? Ska det vara mera bak? Mera matlagning kanske? Lite mer sport? Sånt där, eller? Vad är det de ska fylla dem med som upplever så stort behov av? Ja, vad skulle det kunna vara för någonting? Jag vet inte. Det skulle kunna användas till folkbildning alltså. För det är ju trots allt, om man tittar på Bonnier-koncernen, så att avståndet till familjen Wallenberg i investorsfären, alltså, det är ju inte överväldigande alltså. Det är inte det. Man måste nästan förstå att det där sitter lite ihop. Alltså att det hade nog varit svårt för investorsfären att agera som man hade gjort utan någon form av medialt stöd, och att man då helt plötsligt skulle bara glömma bort då, så att säga, den största mediekoncernen i landet. Det är inte alldeles säkert att man har gjort det faktiskt. Man skulle kunna tänka på det, att liksom ihopgift redan också för säkerhets skull. Mm. För att utöva kontroll på varandra då förstås. Ja, ja så är det. Mm. Ja, men det är ju lite trevligt faktiskt. Får man nog säga. Och Joe Bidens odugliga handelssekreterare kastar på tisdagen in handduken gällande då, ja, drivmedelspriserna, och sa att det finns inte så mycket mer att göra. Och drivmedelspriserna slog ännu ett rekord på tisdagen då. Och i 13 stater är nu över $5 per gallon då. Och CNN's Kate Boldrian frågade handelssekreteraren Gina Raimondo vad är det egentligen som finns på bordet för att få ner de här drivmedelspriserna, och hon svarade alltså iskallt: det finns inte mycket att göra. Och det kan man ju också ta som ett incitament, och då har vi kommit, när man så att säga från den politiska marionetteatern visar då, eller uppvisar en uppgivenhet, det är ju inget så där styrketecken liksom, vi kan inte göra någonting. Sådär, ja. Det är ju inte det ledarskapet då som befolkningen kommer liksom gå igång på. Det är helt säkert. Utan vad då ska det bli ännu sämre? Och det skiter du i det också. Du kan inte göra, vill du vara snäll och berätta vad det är för någonting du faktiskt kan göra någonting åt? I så fall, om du inte kan göra det. Det finns väl ändå en hel del skatter inkluderat i den här typen av hantering. Och ser man historiskt sett till vad råoljepriserna faktiskt har varit och vad drivmedlet har kostat, så förefaller det ju närmast helt otroligt att det inte finns utrymme att göra någonting åt det här. Eller kanske finns det ett syfte att landet ska stanna? Kan det vara så alltså? Och att man därigenom då ska köra in den här, inte ens värdelösa grejen med då, World Economic Forum och allt det här. Och ja, nej, jag tror att det här måste folk börja se nu. Och nu har ju tack och lov den här, de värsta varianterna med World Economic Forum och allt det här, och Schwabben och allt vad det är. Nu har ju liksom det försvunnit. För nu har ju många kommit på att det här är ju inte så bra. Och återigen så ska jag säga att alternativmedierna får vi ta för vad de är. Men samtidigt ska vi faktiskt höja liksom en bägare för då de här yogamammorna. Och de här som faktiskt gör ett försök då ordentligt och försöker att koppla in då på vad som är, så att säga, till exempel då det moderna krigets 3 beståndsdelar då, och vad som spelar roll och varför i det här, och kanske ägnar sig lite mindre åt det här med dimensioner. Och förvisso, absolut, alltså man får ju se det lite ur ett semantiskt perspektiv också, det här med till exempel med medvetet medvetande, det är ju vad det är alltså, det här med det medvetna och det omedvetna. Och för er lite mer noga så ser ni väl då Sigmund Freuds drömtydning bakom mig här någonstans. Och visst är han en jävla idiot alltså, men han hade ju, fattade ju en del saker sådär, det gjorde han ju. Sen använde han ju det på lite tokigt vis då helt enkelt. Och hans kära dotter Anna då, hon var ju direktanställd hos CIA och så här, och det var väl
Det var ju som det var, helt enkelt, i det här. Och det här drömtydningarna, alltså, det undermedvetna, det registrerade, men det ändå inte processbara. Man står liksom inte i kontakt med det på det viset. Sådana här déjà vu-upplevelser, det brukar ju vara det där jag har sett förut. Och det kan ju stämma då, man har sett. Men ja, fan, det var ju det där betydde jag. Ja, jävlar, det ser jag nu liksom. Och det är också, för det är liksom samma sak det här i den meningen då, eller det perspektivet, det här med ett epifanesögonblick och det här med déjà vu. Man registrerar en massa saker som man inte har i tanken för att processa liksom på det viset. Och det gäller ju att vidga den här förmågan, eller utöka den här förmågan att nå saker i lagringsutrymmet. Det är då man utvecklar sig själv alltså. Man lär sig hantera det man redan har i en större omfattning. Om man dessutom ser till att skapa ett tillflöde av inlagrade produkter då, eller vad så kallar det för. Mm. Inlagrad data. Som så att säga är sorterad efter det här för att passa in i det mönstret. Och hålla för kritisk granskning. Alltså att man faktiskt är beredd att ifrågasätta sina egna känslogrunder och värderingar. Och det är lustigt nog så verkar det här vara någonting som... Jag har ju pratat om det här i något decennium eller så. Och ja, det verkar som att det kommer upp nu också. Och det gör ju naturligtvis också då att man skulle kunna tänka sig att det är liksom, ja... Det finns någon form av Rubicon-punkt ändå alltså i det här. Och då är vi återigen det här med militären. Alltså det beror ju på hur man ser det där. Och det här handlar ju som alla vet då, i grund och botten om Riksbanken då. Och ja, de här bankerna och de här banksystemen. Och det är ju vad det är. Och vi har ju en omslagsbild idag som... lämnar väl en del, gör väl en del, eller så att säga, skapar väl en del associationer då, och det behöver inte vara undermedveten natur direkt kan man väl säga, så det var ju rätt påtagligt vad det handlade om, så att säga. Det blev tydligt. Ja, och det här handlar om att Cecilia Skingsley lämnar Riksbanken för att få nytt toppjobb alltså, och hon har ju varit riksbankschef under lång tid. Hon har blivit utnämnd till ny chef för BIS Innovation Hub på den internationella centralbanksorganisationen Bank of International Settlements, eller Bank for International Settlements, BIS i alla fall. Ja, Cecilia Kingsley, hon ska vara här då och ja, jobbade, så hon slutar då sin tjänst den 15 augusti 22, alltså det framgår att pressmeddelande. Jag är glad och hedrad över att få förtroendet att leda arbetet på BIS Innovation Hub. BIS etablerar tillsammans med centralbankers närvaro på 8 olika platser i världen där man fördjupar analysen av tekniska finansiella innovationer. Stockholm råkar vara ett alltså, vet jag utan och sådär, men samt utveckla tekniska tjänster av betydelse för centralbanker. Jag ser fram emot tillsammans med mina kollegor runt om i världen fortsätta driva och utveckla det här arbetet, säger då förste vice riksbankschef Cecilia Skingsley. Och ja, en pionjär i centralbanksvärlden, och Riksbanksfullmäktige kommer nu att inleda arbetet för att utse en ersättare i det här. Och Cecilia Skingsley har varit en värdefull kraft och bidragit till Riksbankens arbete på ett mycket bra sätt under en tid som vice och senare förste vice riksbankschef alltså. Och inte minst gäller Riksbankens arbete att utveckla ett komplement till kontanter, en digital enkrona, där Cecilia Skingsley har varit en av pionjärerna i centralbanksvärlden. Och då viker sig alltså tydligen då resten av världen för att hon då tar hand om den här lilla institutionen, och den som har haft hand om regelverket som har lett fram till allt det här i all väsentlig del då, under så länge sedan han slutat spela in pilsnerfilmer då, det är ju alltså Åsa-Nisse helt enkelt. Och det är ju lite konstigt alltså. Och Riksbanksfullmäktiges sida uppskattar Cecilias personliga egenskaper och hennes betydelsefulla bidrag till Riksbankens och direktionens arbete, säger Susanne Eberstein, ordförande i Riksbanksfullmäktige. Ja, antalet svenskar i den här svängen är ju liksom, vad ska man säga nu? Nu får man se det som inte bara hyfsat rejält stacklat, det är rena rama rännarbanan, va? Och de hjälper till alltså nu. Alla ska se det här. Det är så.
Och vad behöver vi där till då som ska vara politiskt oberoende, som står utanför demokratin? Det är ju konstigt. Sen att folk inte begriper hur ni är demokrat, det är en sak så att säga. Men här har man ju dessutom sagt att det är inte möjligt ens alltså. I så mått då. Och det här med penningpolitik och så vidare. Ja, vi kommer tillbaka till det, för det kommer ju lustigt nog det här i så att säga... Ja, där kommer fantastiskt konstigt i tiden nu alltså. Det är en konvergens som vi aldrig har skådat tidigare, och det är ju lite lustigt. Och i det här med kontrollen över Jallarhornet, alltså den informationshanteringsmässiga delen av det moderna kriget, alltså den 80-procentiga delen, allt igenom största delen alltså. Ja. Frågan är vad som blir kvar av vilken techjätte i det här. Vi sa ju från början att vi trodde att YouTube och Facebook skulle bli kvar då. För de är ju liksom på något vis kopplade tillbaka till 40-talisterna. Köttberget sa Per Nuder, de var missnöjda och förstod att det var liksom barka åt något håll. Då. Mm. Ja, jag vet inte. Sen så kom ju det här med Elon Musk och Twitter, och det verkade ju som att, men vi flaggade för att det kan ju vara ett förvärv på gång här nu i någon form av förvärvsbolag som någon som motverkar djupa staten har kontrollen på då, givetvis. Mm. Kan det ju vara. Och sen visade det sig väl inte riktigt... hålla streck för den slutsatsen rakt av så där, men för all del i den då så där, att det där med förvärvsbolag, och på vad man menar liksom riktigt med pengarna, eller om man menar funktionerna, eller kanske båda delarna, och kanske så var det ju så också ändå, som att Elon Musk kan egentligen, ja, han funderar kanske mest på en stämning. För det kan ju vara så att man från Elon Musks sida och Donald Trumps sida hade kontroll på att Twitters bottar utgjorde en övervägande del av Twitters verksamhet. Mm. Och det gör ju rätt mycket för de här som köper annonser, utrymmen och så. Det är ju vad man skulle kunna säga för ett rätt så kvalificerat bedrägeri. Och frågan är om det går riktigt klart i dagens läge att hålla på så. Det finns ju lagstiftning som säger att så får man fan inte hålla på alltså. Mm. Och ledningen där då som har så att säga, ansvarat för det här, de tänker ta sitt ansvar då och möta då allmänhetens förtroendeförändring med rak rygg och nacke. Det kanske de inte tänker. Nej, och de tänker nog inte betala notan för det heller, det tror jag inte. Nej, det går ju inte. Mm. Så vad har de att välja på? Mm. Ja, det är klart att i den militära ändan så finns det ju alltid högmålsbrott, i den meningen att man begår brott mot den amerikanska konstitutionen och befolkningen. Och ja, så att säga, det är inte penningböter som är den stora rättsliga produkten i det avseendet, eller ur det perspektivet. Det är lite mer dryga påföljder som mäts ut i den meningen. Som sagt, vad blir kvar av de här då? Ja, nu verkar det i alla fall som att inte Twitter blir särskilt mycket kvar av. Men så när Twitter ställs inför total kollaps utifrån kommande rättsprocesser grundade på den här botfrågan då. Ja, då skriver Dagens Industri så här, och det kan ju liksom ingen missa. Jag tror nästan hela världen har sett det här med Twitter och Elon Musk liksom. Och nu kommer det fram då att Elon säger att det är bottar. Och möjligtvis har Elon på fötterna då sedan Donald Trumps tid också. Och kanske tidigare också. För hur det här ska spelas och så. Ja, och Elon Musks uppköp av mikrobloggen Twitter kan vara i fara, skriver det. Det är efter hans senaste hot om avstå från köpet
Man har gjort att samtalen med ytterligare potentiella finansiärer nu pausats, uppger källor till Reuters. Musk har, och därmed är Reuters i det här också. Musk har fört diskussioner med en grupp investerare ledda av Apollo Global Management om 2-3 miljarder dollar i ytterligare finansiering. De här samtalen har dock lagts på is. Det blir mer klarhet om affären kommer att gå igenom. Musk kan betala runt 33,5 miljarder i kontanter av det lagda budet på Twitter på 44 miljarder dollar. Dock är Musks förmögenhet starkt kopplad till Teslas aktie, vilket har gjort att han har försökt hitta investerare som vill delfinansiera hans köp av Twitter. Musk har ytterligare sålt Tesla-aktier för omkring 8,5 miljarder dollar och har samlat ihop 7,1 miljarder dollar från en grupp investerare. Ja, det har inte riktigt samma sak kanske. Skriver det i alla fall. Nej, de är mera inne på liksom att Twitter kör pausas, va? Och samtal med finansiärer är lagda på is. De är inte så mycket inne på att hela Twitter är en jävla blåsning. Mm. Och det är ju så med de här bottarna att de smittar ju ner profiler då, så att säga. Och bottarna gör att man kan styra flödena helt och hållet liksom. Om någon är vän med en bot eller, ja, och flera är vän med en bot eller så här, så sprider det här till nya kretsar hela tiden. Det gäller ju för bottarna att samla vänner. Och det är ju viktigt det här när man, så att säga, godkänner, man aktar sig för de här bottsymptomen då, att de saknar flera bilder, har, är under pseudonym, inte har några inlägg på tidslinjen och så vidare. Det är ju liksom viktigt. Och frågan är ju någonstans då vad som blir kvar. Och vårt salttipp från allra första början var väl då att Facebook och YouTube blir kvar. Så vi får väl se liksom vad det kommer att bli i det här. Det återstår naturligtvis att se. Ja. Och så tar vi ett varv runt granen då, och den har i alla fall börjat barra nu, den här jävla granen, så kan vi säga i alla fall. Och exponeringen av vad som har hänt, eller vad som alla vet redan existerar i en omfattning som vi nog inte kan överskatta egentligen. Det är nog omöjligt, för alla vet ju inte, eller ingen vet allt i det här. Och i DN idag då, riksdagsman fick 700 000 angav adress utan toa, sover där ibland. Det är dags att komma på det nu, och förmodligen visste ingen i hela socialdemokratin om det här alltså. Och höll käften. Nej, det var, måste ju ha varit så det gick till, såklart. Och när de tvingas att ta upp sånt här till DN, DI till exempel, som bedriver agendasättande journalistik, väcker inte det en känsla av att det här är ju inte liksom som de alltid har hållit på? Varför har de ändrat sig så mycket? Har de blivit moraliskt helt annorlunda, förändrade? Nah, det verkar inte så ändå. Tidningen är ju fortfarande proppfulla dumheter. Du menar att varje journalist tänker för sig. Alltså han den där agendasättande journalistikchefen. Han har inget sånt där rum som heter frysen någonstans, där man sätter olydiga journalister som inte förstår vilken hand som föder dem. Nej, just det, det var Svenska Dagbladet och chefredaktören Torekull som sa det. Då är det ju en helt annan sak. Jag vet inte. Ja. Vederbörande stjärna för moralisk föredömlighet säger så här: jag har inte tillförskaffat sig med någon ersättning jag inte har rätt till, skriver Jörgen Hellman till Dagens Nyheter i skriftligt svar. Han fortsätter däremot inse att det här skadar förtroendet för mig som folkvald, och framförallt riskerar det att skada mitt parti. Jag har sedan tidigare aviserat att jag inte kandiderar för omval, men kommer i och med detta avgå från alla mina uppdrag med omedelbar verkan. Och anledningen till att han uppgett att han är folkbokförd på en adress som ligger mer än 5 mil från riksdagen och därmed har rätt till en övernattningsbostad. Hellman är skriven på stuga i Vänersborg, men enligt SVT har trusan
stugan trasiga fönster, hål i väggen, och sedan 2019 har kommunen underkänt avloppet och förbjuder ifrån att användas, och därmed kan han inte använda toaletten, diska eller duscha i huset. Hellman menar att han bor i huset 20-30% av året. Dels har han utedass, dels använder han toaletten i grannens lada, säger han. Ja, jag sover bara där bara ibland, så jag diskar inte, säger han. Personal som arbetar i ladan känner dock inte igen riksdagsmannen. Ja. Ja, ja, förfärligt dammigt att vara inne. Ja. Ja. En timme efter Uppdrag granskning besökt huset där Jörgen Hellman påstår att han har bott sedan 7 år, så ändrar han sin folkbokföringsadress. I Jörgen Hellmans ansökan till Skatteverket framgår att flytten ska ha skett 2 veckor tidigare. Ja, nu vet ju inte jag om det går att göra så mycket tydligare än sådär. Och möjligen är ju det här, så att säga, ett utfall av en infernalisk dumhet, alltså. Mm, så. Eller också skulle det kunna vara så, eftersom det är myndigheter inblandade i de här sammanhangen, och den här, hur man nu liksom, alltså, jag vet inte exakt så här. Hur gick det till då, det här 2019 då? När kommunen underkände, var det någon, var Hellman då, eller den här figuren Hellman, alltså, var han i stugan då, så kom det förbi då liksom en undersökningsinspektör då, eller hur gick det där till när det blev underkänt? Hur blev stugans avlopp underkänt och förbjudet från att användas, och därmed kan han inte använda toaletten, diska eller duscha i huset? Hur exakt den här processen såg ut när kommunen underkände avloppet, det framgår som oklart, alltså. Det får vi säga. Och i och med att det är oklart så här, så kan man väl nästan misstänka då att ja, det ligger i alla fall i farans riktning att det här är planerat då, så att säga. Ja. Och nu spelas det upp just nu också. Och om Hellman begriper det här eller inte begriper det här eller sådär. Mm. Det är lite märkligt. Hur kan det vara egentligen? Ja. Det säger ju någonting om någonting. Är Hellman säker då det här 2019? Då var det inte valen. Nej. Det är konstigt. Eller var det? Mm. Vad märkligt det där. När folkbokfördes han på den här adressen då? Det är ju konstigt. Hur länge han varit folkbokförd där? Och varför? Hur ser hans kontakter med myndigheterna ut i den anledningen? Mm. Vad kan det här vara för någonting? I DN också. Det är konstigt. Ja, ja. Det verkar som de har fått lite andra direktiv i alla fall. Vem äger det här? Jo, det är ju Bonnier. Ja. Hur var det med TV4 imorgon? Det här kommer samma dag. Ja. För det är ju så, som jag har sagt många gånger, det här med att det blir ju svårt det här med profeterna, alltså. Man vill ju helst ha sina gamla vanliga profeter, så har man ju tagit rätt på person i alla fall. Sen får de där framstå som idioter helt enkelt. Det har man ju. Ja. Skapa liksom en intellektuellt legitim förklaring. Om en av anmärkningsvärt märke. Så kan vi väl säga i alla fall. Jaha. Och ja, SKR då är ju en sån här kommunregioner då, organisation, och SKRs ordförande lämnar sina uppdrag. Han är misstänkt för sexköp, alltså. Jaha, så där. Det kan ju vara sånt som händer ibland, alltså. Och som sagt, det här med DN idag, det är mycket, mycket märkligt kan man säga. Och det här är kanske en av de mest märkliga artiklar man kan tänka sig som har funnits i DN, som vi ska komma till nu här. Och det här är ju en helt speciell pryl, alltså. Och konstatera, en forskare då
har kommit fram till den briljanta slutsatsen att det psykiska traumat stänger av vår inre kompass alltså. Och vår inre kompass, det är ju vår moral, kan man säga. I den meningen, alltså den känslomässiga kompass som vi orienterar oss utifrån. Mm, det är väl våra spontana reaktioner, kan man säga. Det är ju lite grann av vår inre kompass i den meningen. Det känslogrunderna. Sen är det ju tyvärr så att de här känslogrunderna och värderingarna kan vara lite eljest. Då, de behöver ju inte alltid beskriva hela verkligheten jämt alltså. Så, eller noga räknat aldrig. Mm. Flyr du så kommer du någon gång... Eller flyr du så snart någon kommer för nära? Eller förstör du dina kärleksrelationer gång på gång? Olösta psykiska trauman är ett av västvärldens stora folkhälsoproblem, menar traumaexperten Bessel van der Kolk, och ger råd för hur man kan läka sina känslomässiga sår. Märk väl, det här är alltså Dagens Nyheter idag. Traumatiserade berövas känslan att ha makten över sig själva, alltså de upplever att de är offer för sina egna känslor, så att säga. Och det skriver Bessel van der Kolk i boken Och kroppen håller räkningen, boken som legat på New York Times bästsäljarlista och sålt i över 4 miljoner exemplar och nyligen kom ut på svenska. I över 40 år har psykiatrikerna och forskaren ägnat sig åt traumatisk stress genom modern neurovetenskap, tänka sig, ja, och visa hur psykiska trauman omformar våra hjärnor, kroppar och kanske framförallt relationer. Och det här är ju liksom vad man kan kalla för rätt så givna grejer om man har följt den här kanalen eller läst på bloggen och sådär. Och det är ju någon... stans så att det har vi alltid vetat liksom vad som kommer att bli det stora problemet vad det lider i den här frågan, och det blir alltså individens känslogrunder och värderingar alltså, och vad kommer det bli för psykosocial miljö helt enkelt, hur kommer människors psykosociala välfärd eller ofärd eller vad man nu ska kalla det för, kommer den att gestalta sig, vad kommer folk att uppleva i det här, kan man fråga sig. Människor han pratar med då talar ofta om känslan av att de sitter fast, de står hjälplösa inför vissa beteenden eller upprepade mönster och är oförmögna att ändra på sin situation. Det enda de kan förändra, det är de inte förmögna att förändra, kan man sammanfatta det som. Det gemensamma är bakomliggande trauman som påverkar deras relationer och livskvalitet på ett negativt sätt. Det kan handla om människor som inser att de så fort de kommer en annan person riktigt nära så tenderar att frysa inombords alltså. Och vad ska man säga, det är någon mån så att man är inte pigg på att ge sig ut på okänt vatten och fast det är så att det man ska älska utvecklingen, och utvecklingen är förändring så, annars blir man utvecklingsfientlig och då börjar man att dö helt enkelt. Det blir bara trängre och trängre, för när verkligheten rör på sig, den är förändlig, då blir det trängre och trängre om utrymmet i manövern alltså. Det måste man liksom förstå här. Och det här är en insats från Dagens Nyheter för att göra det lite mer lättfattligt för några i alla fall. Eller människor som i tron på att ingen någonsin kan älska dem stöter bort dem som faktiskt gör det. Allt i stor del grundat i reaktioner från nervsystemet som leder till att de gång på gång förstör för sig själva i livet, och säger Bessel van der Kolk från en skärm i Boston. Här forskar han om holistiska behandlingsmetoder vid trauma. Sedan många år tillbaka undersöker han bland annat hur neurofeedback kan hjälpa vid trauma och posttraumatisk stresssyndrom, alltså PTSD. Posttraumatiskt stresssyndrom är en fördröjd eller långvarig reaktion på en traumatisk händelse eller en situation av hotande eller katastrofalt slag då. I en neurofeedback-laboratorium, i ett neurofeedback-laboratorium ska det vara då, kan han via elektrocefalografi, EEG, en metod för att registrera hjärnbarkens spontana elektriska aktivitet med hjälp av elektroder, alltså det här med handlar om att processa i hjärnan alltså, om vi säger att processorn sitter någonstans i frontalloben då, och så sitter då barkarna bak till då sådär, och med inlagringen sådär, och då gäller det att komma åt det här i en ökad omfattning då. Ja, som jag sa från början där. Och
Ja, se hur patienternas hjärnvågor alltså arbetar. Utifrån den information kan den här informationen kan han utveckla olika självreglerande terapier som syftar till återhämtning och läkning. Och det här är ju liksom egentligen en fråga om hur lär man sig att processa. Det är ju liksom där liksom själva kärnan ligger i den här delen. Liksom fler, och det kan jag säga först och sist att när det här då är en fråga som tas upp i Dagens Nyheter och så här, då kanske fler förstår då att den här lätta vägen med att sitta och vänta på en dimension som ska trilla ner här eller sådana där, att Galaktiska rådet ska ringa och sånt där. Ja, det kan vara en björntjänst då, men säg lite hovsamt artigt. Vad jag egentligen menar. Mm. Sådär. Och det är återigen, det är som sagt, det är många som tycker att det är bra med att jag inte säger vad jag menar och tänker. Nej. För det skapar just den här processen med barkarna. Ah, det är det liksom. Och då är det ju sådär såklart liksom. Fan dumt. Ja. Aha, upplevelsen. Déjà vu. Epifanes ögonblicket. Ja. Liksom flera andra forskare vill den här van der Kolk problematisera och bredda definitionen av trauma. Även om hans forskning ofta fokuseras på människor som traumatiseras av allvarliga händelser som krig och sexuella övergrepp, poängterar han att psykiska trauman inte ska värderas i någon mening överhuvudtaget. Utan alla har ju sin egen unika upplevelse av allting. Alla människor går igenom smärtsamma händelser i sina liv. Vilken upplevelse som påverkar en person på det plan att det förändrar och förstör våra liv är naturligtvis individuellt då, har han också kommit fram till tydligt nog då. Ja, trauma kan komma från krigsminnen, men de kan också grundas på något på ytan mindre dramatiskt, som en frånvarande förälder som är oförmögen att ge sitt barn tillräcklig trygghet. Och nu vet inte jag om trygghet i sig är det som utvecklar. I viss mån, så att säga, i fundamentala delar så är det naturligtvis det, annars vågar man ju inte någonting. Men sen så är det ju så att säga tilltro till den egna förmågan att kunna hantera oväntade situationer som skapar tryggheten. Så, att kunna processa det här. Alltså ingen kommer klandra sig själv för någonting man inte hade en aning om. Det är ju när man ser det, där, fan det där visste ju jag. Det borde jag kunna räkna ut innan. Det är då det här kommer alltså. Men det är riktigt så, och det vet inte jag, det ska inte jag sitta och säga då vad han vet och inte vet, för det kan inte jag veta. Men det jag definitivt vet, det är ju att bildningsnivån, eller om vi ska kalla det för bildningsståndpunkten i samhället i gemen, inte medger att man håller på att fördjupas allt för mycket i den här tämligen abstrakta typen av tänkande i dagens samhälle, som kanske borde vara en av de mer naturliga grunderna och hållpunkterna istället. Mm. Så man får ta lite seden dit man kommer eller tala med bönder på bönders vis då. Därför kan det vara så här också. Det kan inte synas vara ytterligt självklart, många av de här sakerna. Och en del saker kan vara så självklara så de verkar sådana dumma. Mm. Och en del saker är naturligtvis för att hålla en signalvärdenivå som skapar högsta möjliga verkningsgrad i mottagarledet. Så, ja. I sin bok återkommer han till begreppet dissociation och påpekar på hur traumatiserade personer, när de kopplar bort sig själva, minns för lite och för mycket på en och samma gång. Traumat sätter sig i kroppen på olika diffusa sätt och har stor påverkan på vårt nervsystem, kamp- eller flyktreaktioner alltså. Sådana reaktioner kan exempelvis uttryckas i ett flyktigt undvikande beteende i nära relationer eller en tendens att dissociera, att mentalt stänga av vid händelser som påminner om det som orsakade traumat. Och det här är ju lite sådär, och ni som känner mig på lite närmare håll vet ju att det här med nervvägar och kropp och muskler och så här, och man kan ju, med om man är tillräckligt så att säga skarp ögd då, om vi uttrycker det enkelt och så där, så kan man ju i princip se vilket liv en människa har levt på, hur så att säga muskulaturen har utvecklats, mycket av det där spänningen, axlarna åker upp och så att säga, det får konsekvenser så småningom, och sen så blir det framåtrotation i axelleden, och sen så blir det inflammation i romboiderna, och sen stelnar det, och sen så blir då
sidorna på kroppen de åker ut när bröstkorgen kollapsar så att säga. Eller kollapsar, men kollapsar. Ja. Och så vidare och så vidare. För man kan ju liksom se vad har varit egentligen över tid. Det blir liksom konsekvenserna av det liv man har levt. Det går att läsa väldigt tydligt. Om man förstår tillräckligt mycket om muskler, neurologi och hur då så att säga biodynamiken i organismen fungerar. Mm. Jaha, vi är vår hjärna och vi är våra kroppar, alltid ett komplext system som vi kallar organismen. Alltså. Och den organismen lever och utvecklas genom sina erfarenheter och har upprepade gånger utnyttjas och övergivits. Börjar du bete dig och svara på din omvärld som vore det ett normaltillstånd. Organismen fortsätter att leva som den är under ett ständigt hot. Och du känner dig ständigt otrygg och är misstänksam. Ja, och det här påverkar såklart dina relationer. Har du upprepade gånger utnyttjats eller övergivits, börjar du bete sig och svara på din omvärld som det vore normaltillstånd. Kärnan i det Van der Tolk förkunnar i sin fullmatade tegelsten är hur traumatiska upplevelser enligt honom då, alltså, ett av västerlandets mest akuta folkhälsoproblem, och det kodas liksom in i kroppen, och det vet vi ju dessutom då sen väldigt länge det här med hur då så att säga fenotypen och genotypen skapar den nya genotypen, och så det är den socialpsykologiska påverkan över tid då i det här, och även till stor del fysiskt, alltså sätter då genetiska avtryck i DNA alltså. Ja, och det här kodas in i kroppen och skapar lidande också, inte bara bra saker utan skapar dåliga saker också. Det psykiska traumat, menar då den här mannen, att stänger av den inre kompassen och vår förmåga till fantasi alltså. Så istället för att ta nya vägar och skapa något bättre tenderar vi att upprepa samma sak om och om igen alltså. Och det vet vi vad som är det utgör definitionen på. Så det gäller alltså att hålla folk rädda då för den djupa statens vidkommande och för de som inte hade gjort en koppling innan. Alltså. Människor med sina psykologiska trauman och känslomässiga sår, menar han, går ständigt runt med ett diffust obehag från det förflutna. Deras inkodade trauma som blockerats och fryst ner i kroppen, det gör dem osäkra på sina inre signaler i det här. Och kanske är det så att de inte ens upplever signaler i det här. Och det kanske är så att om man ifrågasätter sina känslogrundade värderingar och andra och börjar gå framåt istället, kanske man upptäcker en massa nya saker i förhållande till sig själv. Och man kommer med allra största säkerhet uppleva att man faktiskt är lite bättre än vad man trodde i sina egna ögon. Och då blir det ju en märklig känsla från att ha gått från det ena till det andra då. Men det är så att säga rätt så nödvändigt att göra det om samhället ska överleva eller mänskligheten ska överleva. Det kommer inte fungera annars. Och det kommer definitivt inte fungera med innevarande filosofiska materialism som grund för samhället. Det finns inte alls på en karta av verkligheten. Ja, det kan man ju tycka någonstans borde rätt så självklart. Då. Men det här är absolut inte självklart för många, men för det hade inte sett ut som det gör. Va? Och vi hade aldrig börjat tjata om det här för 100 år sedan då. Vi visste att det här skulle bli så här. Hela tiden har vi vetat det. Människor som inte är bekväma med att känna vad som händer inom dem riskerar att reagera på varje kroppslig signal med att antingen får de panik eller stänger ner. Alltså, att ignorera kroppens budskap innebär att vi inte kan skilja på vad som är skadligt och vad som är tryggt. Men vad innebär då holistiskt läkande i praktiken? Hur läker man sina känslomässiga sår genom kroppen? Enligt Van der Kolk så är första steget medvetenhet och att erkänna att man har oläkta sår som orsakar lidande. Han menar att människor tenderar att lägga orsaken till sina problem på andra eller på yttre omständigheter. Jag är alltid sen för min man är slarvig, eller jag har problem med kärleksrelationer för min mamma gjorde si och så. Alltså. Ja, ni ser ju själva. Alltså, det är de egna känslogrunderna och värderingar som är problemet. Alltså. Sen har inte han liksom formulerat det så, eller av en eller annan anledning. Alltså. Mm. Istället för att leta efter felet hos den andra behöver jag bli medveten om min egen roll i det hela. Alltså det enda som man kan påverka. Och att det är något som jag gör... Ja, som jag återkommande hamnar i den här situationen. Det är på något vis sådär. Vi gör samma sak, upprepar ett beteende i dumma huvud alltså. Ja,
och sen kan det ju låta hårt, men det är ju bara ett beteende alltså, det går ju att ändra på det alltså. Men att bete sig dumt, det ska man inte förneka, existerar som möjlighet för alla. Det är ju faktiskt så. Ingen gör allting rätt hela livet till sin högsta möjliga. Det är inte så. Finns det inte en möjlighet och då så? Då är det ju som det. Då kan man ju bara försöka utvecklas. Mm. Det är ingen som inte behöver utvecklas med andra ord. Ja, så att säga, istället för att leta efter fel hos andra behöver jag alltså medvetna om en egen roll i det här. Alltså, ja. Är det något som jag gör som gör att jag återkommer och hamnar i den här situationen? Första steg med läkningen är att vara nyfiken på sig själv. Tyvärr skräms många av att blicka inåt istället för utåt. Det krävs mod att säga till sig själv att jag behöver förändras för att få mina relationer att fungera. Ja, jag vet inte. Och enligt Van der Kolk är det första steget mot steget medvetenhet att erkänna att man har oläkta sår då, som orsakar lidande i det här. Och någonstans är det så här, vad är visdom för någonting? Ja, det är helat lidande. Helat lidande är utveckling. Det är bara så. Visdom finns inte utan erfarenheter. Punkt, jävla slut. Det är liksom så. Ja. Det är liksom värt att poängtera helt enkelt. Och ja, det andra steget mot läkning och förändring är att lära känna vad vi känner i kroppen. Här understryker Van der Kolk vikten av interoception, skriver man här. Ja. Det vill säga vår medvetenhet om våra subtila sensoriska kroppskänslor. Ja, det undermedvetna skulle vi kunna uttrycka det som, det som är registrerat i barkarna, men så att säga inte går att bearbeta på så vis. Alltså. Mm. Människor som lider av trauman, menar han, kan inte återhämta sig förrän de blir vänner med sina förnimmelser i kroppen. Att vara rädd eller otrygg, vilket är en konsekvens av trauma, betyder att man bebor en kropp som ständigt är på sin vakt. Arga människor bor i arga kroppar, spända människor bor i spända kroppar och så vidare. I sina behandlingar startar Van der Kolk läkningsprocessen genom att låta patienterna notera och beskriva hur det känns i kroppen. Och då förnimmelser som ligger under känslorna, som exempelvis hetta, öronsus eller tom. Patienterna får utifrån det och då uppmärksamma och berätta om de subtila förändringar, som ett tryck mot bröstet som dyker upp när de berättar om negativa händelser som de påstår inte påverkar dem nämnvärt. Dessa kroppsliga upplevelser, menar han, är återiscensättande av obearbetade traumatiska upplevelser som sannolikt presenterar de ställningar de intog när traumat inträffade. Där är vi, så här, vi ska inte kriga om det här, men vi kan väl säga så här att restprodukter i muskler, alltså metaboliter, ansamlingar av sådana, alltså som myoser, alltså, ja, spelar en inte alls obetydlig roll i de här sammanhangen. Och det är möjligt att han så att säga har en ja, en svag punkt, eller vad jag ska kalla det för, i det här, jag vet inte. Alltså mycket av det här, så att vi är våra kroppar, och då är det här väldigt viktigt alltså. Men alltså, bara att vara neuromuskulärt intelligent, det är ju liksom inte ens på den nivån att man tävlar internationellt i olika sporter där man så att säga är bara beroende av så att säga just att ha kontroll på muskler. Mm. Det är liksom en annan färdighet helt enkelt. Det handlar om nervbanor och så vidare. Mm. Så är det. Psyket behöver lära sig att känna fysiska förnimmelser och kroppen behöver hjälp att koppla dem till psykologiska händelser. Och det kanske de flesta har varit med om, det har inte de flesta alls, men många kanske har varit med om, några i alla fall alltså, har varit med om att om man till exempel tar jättehård massage då, så släpper sådana här myoser, man trycker ut dem, så kan man ju känna lukter som, och känna igen en tid, man kommer ihåg en tidpunkt till och med, för fan, den där, det liksom uppstod så, ja, jättekonstigt hur tiden skjuter hela tiden då, till exempel alltså, det kan vara en grej då. Och ja, så finns det naturligtvis en rad andra känsloupplevelser i samband med att man så att säga
ja, intellektualiserar känslorna eller sätter ord på dem för sig själv. Och det här är ju en sån grej som är oerhört viktig ur ett självbetraktelseperspektiv. Det är förmågan att sätta ord på sina egna tankar och känslor. Bilder man har tänkt. Mm. Som man har visualiserat. Det är bra. Och ja, det är ju lite, genuina relationer kräver att vi kan känna av oss själva och våra behov och att vi kan separera oss från andra människor och deras behov. Alltså, till exempel, vad ska alla andra tycka är ingen bra grej i det här. Så länge man håller det större goda för sinnet och i målsättningen, så är det ju inte så jätteviktigt vad andra människor tycker. Jag menar, för de fram argument i sak som ger stöd för deras egen argumentation och viljeyttring, och då är det ju så, då får man ju bara beakta det, och så antingen man är idiot och förkastar det, eller så får man ju acceptera det och bita äpplet själv liksom. Det är inte hela världen, som sagt. Ja, Van der Kolks omfattande forskning om trauma har resulterat i en rad holistiska metoder för nya vägar till återhämtning och läkning. I sin bok presenterar han flera alternativa vägar till läkning, då yoga, mamanora, yoga, mindfulness, flödesskrivning, men han tonar även värdet av tillitsfulla relationer. Yoga kan fungera som en kroppslig upptäcktsresa för att öppna upp bortträngda trauman och en väg till att återta kontakten med kroppen. Behandlingen av trauma individuellt och kan se ut på många sätt. I min bok visar jag olika metoder som lugnar och försätter kroppen i nuet, vilket är en förutsättning för läkning då, för man lever bara nu. Traumaexperten svarar på frågor om vinsten med en praktik i självläkning dröjer det knappt en sekund, alltså, som svar då. Alltså, ja, du känner dig mer fri i nuet, i dig själv och världen, och att läka ger en större livsglädje helt enkelt, säger Bessel van der Kolk. Och det här är Dagens Nyheter idag. Samtidigt som allting annat förmedlas. Kom igen nu. Vem kontrollerar jallarhornet? Kattlaruren? The bullhorn? Är det där någonting? Det står ju inte där liksom att, ja, om man bara renoverar köket en gång till, så kommer lyckan att knacka på dörren. Kärleken kommer svävande på stora, vida änglavingar. Eller? Ska vi hoppas på det? Jesus leder. Jesus är bäste man på plan. Men det är ingen kritik riktad mot religion så, men utan att påverka sig själv så påverkar man ingenting. Egentligen. Inte i någon egentlig mening. De egna tankarna är de enda tankar som kan påverka de egna känslorna. Mm. Och det är lika bra att hjälpa till i den ändan då. Faktiskt. Jaha, och då är det dags för onsdagsmys. Och det är ju en massa saker som har hänt alltså idag. Och vi kan ju börja rabbla en del sådär. Och hårda strider pågår i Sjevjerodonetsk, alltså det är Donetsk region alltså. Och Luhansks guvernär Serhi Haidai är staden inte under rysk kontroll. Ja, från rysk sida hävdar försvarsminister Sergej Shoigu att ryska styrkor har full kontroll över bostadsområdena i nyckelstaden. 600 ukrainska journalister och stridarna hålls fångna under inhumana förhållanden i Cherson-regionen, hävdar Tamila Stasheva, den ukrainska presidentens representant för den illegalt annekterade Krimhalvön. Det här är alltså från Svenska Dagbladet, ska vi tillägga då. Och ja, en folkomröstning om att tillhöra Ryssland kommer att arrangeras i Chersonregionen, med det ryska ockupationsstyret. Ja, Luhansk guvernör Orkina försöker ta sig upp för floden. Serhi Haidai, Luhansk guvernör, har uppdaterat om situationen i regionen på Telegram, rapporterar brittiska Guardian alltså. Och i det här ska man ju tänka på att det alltid handlar om att utmåla fienden som gärningsman till de egna gärningarna, helt enkelt. Ja, vilka som är orker är alltså som det är. Alltså.
Ja. Enligt Guardian säger Haida att ingen kommer att överge Severodonetsk. Enligt Haida pågår det intensiva strider i staden. Och det är kamp om varje centimeter alltså. Ja. Enligt Guardian uttalar sig Haida vidare då. Alltså, rasisterna, ja, benämning av ryska trupper. Alltså, plan har inte ändrats. De vill erövra den här regionen och vårt sätt att leva senast den 10 juni. Ja, retoriken är välkänd om man säger så. Ja. Alla rasistiska styrkor har kastats in i det här. Dessutom försöker orkerna, ännu en benämning av ryska trupper, att ta sig över floden här då och skapa ett brohuvud i offensiven. Samtidigt kommer till synes motstridiga uppgifter från nyhetsbyrån AFP som meddelar att Haida ska ha varnat för att ukrainska styrkor kan behöva lämna regionen här nu. Ja. Och Lavrov, han är framme i Turkiet. Rysslands utrikesminister Lavrov, han är i Turkiet för möte med sin dito Cavusoglu om ukrainska spannmålsexporten samt möjligheten att återupptagna fredssamtal mellan Kiev och Moskva alltså. Och norsk artilleri till Ukraina, och Norge skickar då 22 stycken artillerisystem av typen M109 till Ukraina, rapporterar NTB. De ukrainska styrkorna är beroende av västlig stöd i form av militärt materiel och vapen för att kunna stå emot de ryska attackerna. Ukraina har bett om den här typen av vapenstöd. Utvecklingen i kriget visar att det är nödvändigt att även skicka tyngre vapen, skriver Norges försvarsminister Björn Arild Gram i ett pressmeddelande enligt NTB. Enligt samma pressmeddelande ska de ukrainska styrkorna redan ha tränats upp i Tyskland på att använda systemen som är bandhaubitsar alltså. Ja, ja, vänta nu. Ja, nej, men ni fattar själva. Alltså. Mm. Saker har varit i säck innan de kommit på sig, om man säger som så. Lite lätt kan vi säga att det var så. Britter riskerar dödsstraff i Donetsk. Alltså, två brittiska män som har stridit i Ukraina riskerar dödsstraff i den rysslandssponsrade utbrytarregionen i Donetsk. Alltså, de två männen som är 28 respektive 48 år gamla anklagas bland annat för att ha varit legosoldater för att träna sig syfte att begå vad separatistdomstolen kallar terrorbrott. För det kan de dömas till döden. Bägge männen deltog i det ukrainska försvaret av stålverket Azov stal i Mariupol. Deras familjer säger till brittiska medier att de varken är lego eller frivilligsoldater utan soldater i Ukrainas armé sedan en längre tid tillbaka. I bilder som har spridits på ryska propagandakanaler syns de två männen sitta bakom galler i rätten tillsammans med en marockansk man som också tillfångatagits, som också har varit där i stöd under längre tid och inte alls i legoknäckt. Nej. Storbritannien. Ingen av sidorna har vunnit mark. De brittiska försvarsministeriet uppger att de senaste uppdateringarna att Ryssland anfaller staten Severodonetsk från tre håll. Men det är osannolikt att någon av sidorna har vunnit avsvärd mark under de senaste 24 timmarna, skriver man. Enligt ministeriets bedömningskraft samlar Ryssland mot den centrala Donbassregionen samtidigt som man intar en mer defensiv hållning på dess flanker. Ja, Ukraina har haft vissa framgångar i området kring Cherson, skriver man också. Men med en frontlinje på 50 eller 500 kilometer har både Ryssland och Ukraina utmaningar att hålla sina försvarslinjer samtidigt som man ska få fram offensiva enheter. Då. Och två sjukhus är förstörda av beskjutning. Enligt bilder från amerikanska satellitföretaget Maxar Technologies har Ryssland träffat minst två sjukhus i sin beskjutning av städerna. Ja, de här två städerna, säger CNN. Alltså, frågan är vem som finns i de där sjukhusen i så fall då. Kan man ju säga. I centrala där Severodonetsk, där gatstriderna rasar som hårdast, har även en byggnad tillhörande Röda Korset förstörts alltså. Sannolikt av artilleribeskjutningen i Rubizhne, som ligger söderut från Severodonetsk, har ett läkemedelsföretag i anslutning till ett sönderbombat sjukhus också demoleras. Alltså. Och Zelensky skriver att vi gör en bok om tortyren. Ukraina kommer ge ut en bok för att dokumentera den tortyr som ryska soldaten gör sig skyldiga till, det uppgav president Vladimir Zelensky i sitt senaste videotal. Det är specifika fakta gällande specifika personer som är skyldiga till våldsamma brott mot ukrainare, sa Zelensky. Han tillade, och det kan man ju säga så här, det vore ju, om du ser det menar visa sig att, och så vidare så där. Det verkar ju förärligt. Mm. Hur har det egentligen gått till? Ja, som sagt, det är mycket retoriskt ställda frågor från min sida här. Han tillade en sån bok om tortyr inte riktat bara mot utövaren utan mot de som gav order också. Det som gjorde det möjligt att göra allt som inträffade våra städer som Mariupol och Butja och på de orter där de har trängt in alltså. Och ja, som sagt, det
Sen är det alltså olika versioner av verklighetsbeskrivningen på olika sidor här. Mm. Konstigt. Och det blir allt helt uppenbart här, och det här är i Svenska Dagbladet alltså. Och det är samma dag som det här händer i Dagens Nyheter. Och vem är det som kontrollerar Jallarhornet, tror? Och vem kontrollerar Investor? Och har gjort så sedan väldigt länge och i princip helt öppet sedan november 2019. Mm. Det här kan inte anses vara skitsvårt alltså. Och i sammanfattningsvis så säger man så här då, i den här, eller om man drar ihop allt det här, kan man säga att Putin vill förstöra Europa och EU då, och ja, det är enligt Angela Merkel. Och som sagt, det är ju lite trist alltså och konstatera att det har varit så illa kanske. Eller också är det ganska roligt att konstatera att nu blir allt bättre. För det kan inte bli sämre. All förändring måste bli till det bättre. Ja, det är ju lite udda kanske den här dagen, får man nog säga. Och nu ska ljusen och verkligheten verkligen skingra skuggorna alltså. Och vad är bråket om det här, nästa riksbankschef? Vad är det någonstans då? Riksbankens räntepolitik får Sverige skaka mitt under ett val, och samtidigt går Stefan Ingves mandattid ut med den politiska debatten om vad som krävs för att leda banken framåt. Den saknas helt, konstigt nog. Man måste planera noga med tanke på att ingenting går som planerat. Citatet tillskrivs av finlandssvenska författaren Henrik Tikkanen. Jag vet inte hur bra koll riksbankschefen har på skriftställarna från Svensk-Finland, men Tikkanen är värd att hålla i minnet och tydligen när man pysslar med penningpolitik alltså. Under ett decennium planerade Ingves och hans kollegor i direktionen för höjd ränta i närtid utan att det blev så. När de sedan planerade att räntan skulle ligga still, då började de höja den. Och det är lätt att skoja om någon som tvingas planera i något så oplanerbart som en öppen liten ekonomi, en liten öppen ekonomi. Som direktören Leif Johansson sa här om veckan i de här spalten, att ja, de efterklokas föreningen är den största klubben i världen. Ja. Men att folk reagerar på vad Ingves och hans vice häradsövningar, vice riksbankschefer, gör är naturligt. Eftersom Riksbankens omläggning av räntepolitiken kränger delar av Sverige i en 180-graders sväng, där det snabbt ökande lånekostnaderna för bostäder skapar panik och sänker såväl huspriser som hela ekonomin. Ja, det bygger ju på förtroende som sagt, och är förtroende förbrukat så är det ju det. Och det är inte konstigt att det blir diskussion när Riksbanken kör ner räntan under noll under flera år, stimulerar ytterligare ända in i kaklet. Det var han som skrev så konstigt alltså. Genom att stödköpa obligationslån och därigenom skapat den situation vi befinner oss i. Jaha. Hur Riksbanken sköt sin roll är dock en fråga med flera nyanser och invändningar. Riksbanken fick också så sent som för 2 månader sedan med beröm godkänd av riksdagens 2 utsedda oberoende utvärderare som granskat penningpolitiken 2015-2020. Undrar vad, att, om det skulle komma att användas nu, är det den, ja, med beröm godkänt var det, va? Ja. Och nu kommer den här artikeln. Just nu också. Men det är inte planerat, jag tror inte. Nej, men det kan vara så. Det kan vara så. Ja. Det är liksom, ja. I en liten ekonomi med egen valuta som Sverige har begränsat handlingsutrymme för sin räntepolitik, och flera av negativa konsekvenserna för exempelvis bostadsmarknaden för låga räntor eldas på av finans- och skattepolitik som Ingves med flera saker har inflytande över. Alltså, ja. Riksbanken har också i den riksbankslag som fortfarande gäller bara 2 mål: att upprätthålla ett fast penningvärde i rena råd och främja ett säkert och effektivt betalningsväsende. Och det kan man väl säga då, ett valutahaveri är naturligtvis ingenting som kommer att gynna Riksbanken i så mått då, att då har man så att säga misslyckats med sitt uppdrag och det allra grövsta möjliga, helt enkelt. Värre kan det inte bli. Nej. Och därför får man alltså under inga omständigheter erkänna förekomsten av begreppet skuldmättnad, för det gör hela skiten helt livsfarlig. Trovärdighetsmässigt. Vadå skuldmättnad? Du menar att värdet på valutan kan haverera? Att det saknar värde i någon del är värdelöst?
Okej, okay. Och du har till uppgift att hålla värdet på valutan uppe. Alltså får man säga så här, då rent funktionsmässigt, definitionsmässigt, så får inte, alltså får inte på grund av kan inte riksbanksledningen yppa ordet skuldmättnad. Det går inte. Det kan inte finnas det begreppet. För då är hela målsättningen med verksamheten. Ja, men sådär. Ja. Samtidigt är det också otvetydigt att en riksbanksdirektör alltid har ett val. Penningpolitik är också politik på något vis. Jaha, se där. Det finns massor av olika vägar att uppnå penningpolitiska mål. Jaså, se där ja. Vägar med olika resultat som Stefan Ingves själv sa till mig när jag intervjuade honom hösten 2019. Så sex personer i direktionen är inga robotar. Det är människor som fattar besluten. Och som SVT tidigare visat i ett stort reportage har det på senare tid funnits olika idéer om hur penningpolitik bäst bedrivs. Det finns alltså skilda linjer som företräds av olika typer av personer. Alltså man tror olika saker menar man här då. Det är inget absolut alltså. Räntekostnadstillväxten är inte någon mekanisk grej. Det är någonting så, som man tror om och så är den så som man tror. Eller så är den så som man tror. Mm. Man kan tro olika saker och ändå är den här grejen samma sak då, räntekostnadstillväxten. Ja. Före 2014 företrädde till exempel Stefan Ingves själv en linje att hålla räntan högre för att undvika skuldsättning och med andra ord bortse från tillväxtkravet då. Det vill säga tillväxtkravet på skulder för att likviditetsförsörja tidigare skulders räntekostnader. Mm. Den ackumulerade räntekostnaden, kanske det. Ja, jag vet inte. Det är mycket speciellt alltså. Ja, och att försvara betalningsväsendet då. Jag vet inte om man menar att det är bankernas kontosystem man pratar om i det här. Så jag är inte klart för mig. Han kan inte själv vara eller. Men han blev nedröstad och hänvisade därefter den frågan till andra beslutsfattare utanför Riksbanken. Och det var väl naturligtvis kanske med visst flit och det kan ju vara en indikation på att Ingves faktiskt har medverkat till vad som komma skall nu på det sättet. Mm. Och nu plockar man in henne då som innovationschef då på BIS. Mm. Först så skötte Sverige regleringen och sen skötte man det som komma skall. Ja. Fan att de aldrig kom på det, de som motverkar den djupa staten. Fan alltså. Det hade ju fan räckt med att de tog familjen Wallenberg i örat liksom. Mm. Och så sa de, nu håller ni käften om att ni är hållna i örat. Punkt, jävla, slut. Mm. Och så säger ni till släkten och vänner och allt vad det är. Gör som ni säger. Vi måste göra så här. Mm. Och ni behöver inte förklara varför. Nej. Ja, man vet ju inte. Faktiskt. Jaha, om vi och de folkvalda vill ha en annan riksbankschef som företräder en något annan penningpolitik, är det bara att välja det. Som vårt system är konstruerat med en självständig riksbank, är det just så det är tänkt att fungera. Genom folkvalda i riksdagen utser vi genom riksbanksfullmäktige direktionsmedlemmar som får jobba ostört en begränsad tid. Alltså, ja, det är så det är. Alltså. Men om då den här... ja, representationen och politiska representationen, alltså de folkvalda där alltså, om de så att säga har kommit hit på orättmätig grund, alltså det har varit valfusk alltså, systematiserat valfusk under lång tid och sen har de utsett då sådana här som Sven-Erik Österberg och sådär till riksbanksfullmäktige och så. Mm. Hur fan blir det liksom, blir det bra det här, varför hamnar ni i sånt blåsväder sen, tror du? Kan det vara så att man hade räknat ut att det skulle bli så här för länge sedan? Kan det rent av vara så att det här folkbildningsprojektet började för jävligt länge sedan? Alltså? Mm. Kanske någon upptäckte de här grejerna med diskussionerna med honom? Och spred sig kanske socialdemokratin till och med lite grann? Det här är ju konstigt. Mm. Kan det finnas sådana i socialdemokratin som motverkar också, man tror. Så har vett att hålla käft. Mm, det är väl inte så att man har tänkt infiltrera den. Det kan ju inte finnas några i Sverige som är insultade. Det tror inte jag. Nej.
Nej. Genom folkvalda i riksdagen utser vi genom riksbanksfullmäktige direktionsmedlemmar som får jobba ostört en begränsad... Ja, jävligt begränsad han åsar ni sådär också. Det instruktionsförbud som finns i lagen hindrar bara andra myndigheter för att besluta om penningpolitiken löpande. Det stoppar inte ett politiskt samtal kring penningpolitiken eller förbjuder åsikter om vem som har vad som krävs för att vara riksbankschef. Om det sistnämnda inte också baseras på kandidatens syn på hur målen ska uppfyllas, vad ska det då baseras på? Det är därför det mest intressanta just nu är den politiska debatt som inte pågår, alltså om riksbankschefen, vad ska vi göra med den här alltså? För, och det är ju naturligtvis ett litet aber i nuläget. Och man kan väl säga så här att vad händer när riksbankschefens mandat tar slut vid årsskiftet? Men från den politiska världen så är det ju i stort sett tyst alltså. Borde vi inte liksom ta upp, men vad innebär de här sakerna nu som man tar upp här i den här artikeln i Svenska Dagbladet? Hur kommer det här sig egentligen? Det är ju jättekonstigt. Givet de enorma insatser för samhället alltså. Vilka är de politiska partiernas idéer om vad som behövs för, hos den som ska leda banken? Och det måste ju ställas ur perspektivet då att vad är det man vill uppnå med det här för någonting alltså? Och om vi säger att det är prisstabilitet då, eller penningvärde. Då liksom ett stabilt penningvärde. Mm. Men då kanske man inte ska ha en valuta som har en inneboende kostnad för sin egen existens som med tiden växer exponentiellt. Jag tror att det måste vara det absolut dummaste man kan ha. Och med andra ord kan inte skapandeprocessen ligga i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen. Det finns ju inte på en kartjävel ens. Utan att man är fullkomligt tappad. Och det här är ju märkligt. Eller inte dugg märkligt. Men det är vad som gör det hela så uppenbart i vårt nu. Det är bara det. Och ingenting annat. Jaha. Och... som sagt, hittills bara, är det bara ett antal ekonomer och eller politiker som har, tidigare politiker som har gett sig in i diskussionen. Är inte det konstigt? Det är konstigt alltså. Givet de enorma insatserna för samhället, vilka är de politiska partiernas idéer alltså om det här? Och ja, jag vet inte. Vad är debattartiklarna och utspelen? Ja, vad är de? Jag vet inte. Man vågar inte kanske lägga det största verktyget i det moderna kriget i händerna på politiker. Kan det vara så? Det kanske är någonting som gör det ännu mer tydligt vem fan det är som är bestämmer vad med vilket syfte. Och att det här kommer nu med den diametrala omsvängningen. Vad kan det möjligen bero på? Vad vet jag? I alla fall det vet jag. Det kan jag säga. Helt säkert. Ja, det ligger en ny riksbankslag på riksdagens bord då alltså, och den ska klubbas igenom efter höstens riksdagsval. Finns skäl att ta upp den igen till diskussion mot bakgrund av vad som hänt nu här? Är det liksom så här? Naturligtvis ställer vi journalister också frågor om det här. Och inte minst är det ju varje väljares ansvar att sätta sig in i penningpolitik och formulera en åsikt om den alltså. Men med tanke på ämnets komplexitet då... finns det en stor opinionsbildande uppgift hos de politiska partierna att göra? Det är ändå där ansvaret till slut landar. Och jag vet inte, jag har i alla fall försökt med Socialdemokraterna. Det kan ingen förneka och det kan ingen inom Socialdemokraterna heller förneka. Och det gick ju så där, kan vi ju säga. Ja. Och jag har väl försökt med en och annan moderat också sådär, så det är inte det. Men det är nu en gång vad det är. Och därför ser det ut som det gör. Mm. Den djupa staten existerar alltså i Sverige för de som inte hade upptäckt eller lyssnat på vår försvarsminister. Men riksdagen är kanske praktiskt att skylla på om något skulle gå fel. Alltså det kan vara det då. Och som Tikkanen sa då, dubbelmoral är bra att ha. Förlorar man den ena så har man ju den andra kvar. Ja, det är väl naturligtvis så. Mm. Det är lite speciellt alltså. Mm.
Det är lite speciellt alltså. Man har dammat av en gammal journalist här också för att skriva det här. Det var ju lite märkligt faktiskt. Kanske man ska tänka på. Man kanske skulle göra så att man utsåg Dan Eliasson till riksbankschef så befolkningen förstod vad det här var frågan om. För det måste befolkningen börja förstå snart att hans härjningståg inom Stockholmsbyråkratin. Det är optik. Det är folkbildning. Jaha, och det här med att en bil har kört in i, man får sätta det i kontexten av omvärldsperspektiven alltså. Det måste man göra. Ja, faktiskt. Och ännu mer uppenbart blir det då om man tar och slår på Sputnik.com där man nu helt plötsligt har en som ska se ut som Sputnik men absolut inte är Sputnik. Det ser man på nyhetsinnehållet och det står till exempel då, världens rikaste man som plundrar den ryska befolkningen, det är alltså Vladimir Putin och så vidare. Det är den här typen av så att säga helt uppenbara skamgrepp man nu begagnar sig av på internet till exempel. Och det gör ju då att många ställer sig frågan, fan blir det med Google då i det här? Ja, hur blir det egentligen? Är det någon idé ens att de här bolagen ska vara enskild vinstmaximerande om man tänker på samhällsnytta? Nej, det kan inte vara så. Det kan inte vara så. Nej. Den uteslutande delen av det moderna kriget måste hållas av samhället. Det kan inte vara enskilda intressen som ligger bakom det där. Det finns ju inte. Ja, och ja, vad ska vi säga? Ja, radioaktiviteten i Tjernobyl är då nere på normal förkrigsnivå då. Och man har ju körde ju ganska hårt där ett tag med att det var liksom, ja, utbredda spekulationer om ihärdiga rykten om att ryska trupper måste ha utsatt sig för betydande doser av strålning givet upp till hundratals enligt uppgift grävda skyttegravar i den förorenade förbjudna zonen där. Dessa anklagelser har dock sitt ursprung hos ukrainska tjänstemän som aldrig har bekräftat eller avslöjats av den ryska sidan. Det fanns också utbredda rapporter om ryska trupper på sjukhus som ett resultat. Återigen alla obekräftade, även om scenariot kanske låter troligt och att man börjar ta upp det här nu också. Det där låter ju inte så bra alltså. Nej, det gör ju inte det. Och det blir ju inte bättre med den här Whitewater-advokaten som hittades hängd då med, och skjuten i bröstet med hagelbrakare där. Och ja, han undgick ju att hamna då i det här flipperspelet som heter Whitewater då. Med, och med Hillary Whitewater-härvan då. Ja, det var ju konstigt det där alltså. Och sen var han inblandad med Epstein också och sen blev det för mycket. Och det här kom fram då i en sån här FOIA-ansökan. Ja. Och Nancys man, där han var ju, körde på fyllan och ställde till trafikolyckor. Och då ville de inte lämna ut den här bilden då. Alltså. De är offentliga annars. Ja. Och så kommer han till Biden med illegala vapnet då i vapendiskussionstider. Ja. Det är lite som det är. Och så vill inte Twitter redovisa sin botvolym då som handlar, ja, handlar som en publik aktie då, då på Twitter som man lurar allmänheten och så säger det är ett jättebra företag och det är något annat alltså. Ja. Ja. Och Nancy hon anser ju som bekant då att hon kan godkänna saker där i olika protokoll eller lagförslag och sådär och som hon inte har läst igenom alltså som folkvald alltså. På tal om representation och sådana grejer och valfusk. Och, det verkar gå smått nu för den djupa staten. Gör inte det? Jo, jag tror det. Det gör faktiskt. Jaha, och den här jättestora transformatorn är alltså på väg nu då. Den ska inte upp på E14 så det caset faller då. Så att säga det här skyddsvärda fallet då. Utan den går neråt Ljusdal till. Den här. Och då kan vi väl utgå ifrån att man måste, om man ska måste transformera Nosso in i helvetet, och så kan man se det då om man går i nord,
sydlig riktning då, kan vi väl säga då. Vad som händer då med den utvecklingen, så att säga, ja, utveckling och utveckling. Man har reformerat eller byggt om eller skaffat sig, ska jag väl säga då, transformatorstationer då i nordsydlig riktning då, i sträckningen från Ånge och in till Sundsvall då. Det är ju då ostvästlig riktning, det är västostlig riktning. Och nu måste man tydligen göra någonting här alltså. Och vi kan väl säga så här, jag tror att energiförsörjningen i form av serverhallar då, alltså, det kommer bli en fråga i det här. Och frågan är den här produktionen om, ja, alltså, vad behövs egentligen och varför? Nej, det måste man tänka lite på här nu. Det är tydligen att det ska transformeras om en massa grejer här alltså. Mm. Det är ju som det är alltså. Och det går ju så där med de här olika ESG alltså. Environmental, Social and Governmental, va? Är det inte så? Har jag för mig. Ja, det är ju lite så. Lite speciellt alltså. Governance är det. Ja, jag vet inte. Det är ju tråkig historia. Faktiskt. Det får man nog fan säga. Hela skiten är en bluff alltså. Det har liksom kollapsat på något vis det där. Hur kunde det bli så? Det verkar ju konstigt. Tycker jag. Borde det vara så? Jag tror att det är någonting lurt här alltså. Ja. Det är det faktiskt. Ja, vad blir det av miljörörelsen om det är så då? Om det här har varit NGOs alltså, som tvättar pengar. Som har finansierat miljörörelsen hela tiden. Mm. Och de här har stått och skränat och gjort det här trovärdigt av det skälet då. Att de ska kunna fortsätta tvätta pengar i det här sammanhanget. Fan, är det riktigt seriöst där verkligen? Kan det vara så jävla illa? Nej, jag vet inte faktiskt. Men det, man får ju nästan intrycket av att det är på gränsen till helt imbecilt. Kan man väl säga då. Ja, det kan man ju säga faktiskt. Och i Mordors skugga då, eller säga, det här med tyska NATO-fartyget på väg till Baltops. Alltså, spelar Highway to Hell genom skärgården. Det är konstigt. Är inte det? Eller är det tydligt? Håller det här på liksom att bli jättehomogeniserat och konvergent då? Jag vet inte. Det kanske är så. Hälsoministern i Vietnam gripen efter covid-skada. Finns Ericsson i Vietnam? Eller gör de inte det? Nej. Jag har ingen aning faktiskt. Ja. Och Sverige har väl byggt en flygplats där och fast det var kommunistisk regim. Ja, jag vet inte. Är det en kommunikationsgrej? Narkotikasmuggling kanske? Nej. Kanske till och med finns SAS-terminal, jag vet inte. Nej. Ja. Ja, FN-rapport pekar ut Israel som ansvarig i Palestina-konflikten, tänka sig. En konfliktmotor. Vem fan kunde ha anat det? Är det den djupa staten som har bestämt det? Vem säger att det är det? Jag tror att Benjamin, kommer inte ihåg vad han hette. Besiket i alla fall, telefonbolaget. Och de hade kärnteknologi in från. Det kommer jag inte ihåg vad det bolaget heter, men det är svenskt. Ja. ThyssenKrupp och Kockums kanske, ubåtsärvan där. Netanyahu. Kan Netanyahu ha varit så jävla falsk alltså? Så han beslöt sig för att röka den djupa staten big time. Han gjorde de där grejerna. Ja. För det var nog nästan oskickligt beteende, va? På gammal Stockholmsbyråkratprosa i alla fall. Ja, anmärkningsvärd oskicklighet i tjänst till och med kanske, jag vet inte. Som sagt, 5 sårade ukrainska soldater vårdas i Stockholm. Utan att för den skull känna de här personerna närmare skulle man kunna säga. Det verkar som om de har krigat lite på legobasis någonstans. Och kanske då rent utav i den här... skulle kunna vara så. Och ja, varför vårdas de här för? Ja, en sak är alldeles säker, att
Om husse är stacklad och tillsagd, så är det här det säkraste stället i världen att vara på. Mm. Det finns en massa hämndlystna typer som inser att de måste köra in i kaklet. Och har de bara chansen att ge igen på någon som eventuellt har golat ner dem, ja. Då kan det vara som det var med den saken, eller det som är den saken kanske. Jaha, då kan man väl säga att John Roberts i amerikanska högsta domstolen säger väl någonting i stil med att när då en regering spårar belägenheten hos en mobiltelefon då och åstadkommer i princip perfekt övervakning, ungefär som man hade en fotboja då, ja, på sig, då är det ju som det är helt enkelt med det här systemet. Och kan det vara så illa att det är dags att visa det här nu? Jag vet inte. Ja, det här med Reinhard Gehlen och då svensk underrättelsetjänst kollektiv och framväxten i det här. Det kan man ju säga, kopplingarna bak till Reinhard Gehlen är ju inte exakt omöjliga att hitta. Och vad kan det ens vara det här för någonting med hänsyn taget till framväxten av det kalla kriget som vi har tagit upp? När man pratar alltså om det här med IB-affären, och man, hur kan det där egentligen ha varit? Sett i ljuset av den moderna djupa statens framväxt efter andra världskriget och under kalla kriget i det här. Vad kan det ha varit? Och det finns ju alltså i det här finns det ju alltså offentliga handlingar i det här som så att säga riksdagens protokoll 1973-158 14-28 december i det här. Och det är liksom inte så mycket att be för egentligen längre. Det är som färdig babblat, det är ju dokumenterat på så vis att man kan liksom inte diskutera om det är så eller inte. Det blir ju liksom helt tokigt. Och ja, ska man ha den här typen av verksamhet? Ja, det bestämmer man ju här. Och ja, de här kontoren för särskild inhämtning, hur det här ska finansieras. Och det är alltså, att det här fungerar på ett sätt som inte är vad folk i allmänhet förväntar sig. Det är så jävla givet uppenbart så det är inte klokt alltså. Kan det vara det som ligger på och drar här nu hos TV4 till exempel? De behöver ett par timmar till för att förklara det här. Och vi kommer att finnas kvar. Så. Allt, absolut. Och det är nog ingen, de ser det nog inte som någon sådär utpräglad möjlighet att faktiskt mörka ner det här. Jag tror inte det. Faktiskt. Det är som sagt andra tider nu. Och man måste nog ställa sig frågan, ja, den här östekonomiska byrån alltså. Varför har man en sån alltså och inte väst? Och vilka är det som ligger bakom det här kalla kriget och framväxten av det moderna militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet? Vilka är det? Har de ekonomi? Har de någon koppling till ekonomi de här? Eller är det bara liksom snälla ingenjörer i största allmänhet? Jag vet inte riktigt. Svårt att säga. Svårt att säga kanske. Ibland. Eller också så är det inte så svårt att säga. Ja. Som sagt, NATO, CIA, ja. Det är ju lite som det är nu. Och Lundinåklagaren då, och på tal om den här kretsen kring Investor och familjen Wallenberg. Tingsrätten agerar alldeles för passivt. Dagens juridik alltså. Och ja, konstigt att man inte påtalar det oftare av åklagare att man håller på med den här typen av fördröjningar. Konstigt. Mm. Det är ju märkligt. Faktiskt. Mm. Inga folkrättsbrott i sikte, nej. Och om de här folkrättsbrotten inte kommer att utredas i Sverige eller dömas av i Sverige, man kan förhala den här processen. Så de som har lidit skadan i andra länder, de får helt enkelt finna sig i det, för det gick inte i det här landet. Och det internationella samfundet får nöja sig med det helt enkelt, och det kommer att fortsätta alltså. Eller hur? Ja. Nej, det kommer inte att fortsätta, det går inte. Det är inte en chans. Nej.
Nej, så är det inte. Naturligtvis inte. Jaha. Och ja, USA, valbedrägeri och mutor. Vilken jävla otur att det här kommer nu förresten. Alltså. Tidigare demokraternas kongressledamot i Pennsylvania känner sig skyldig till bedrägligt stoppat valurnor för demokraternas alltså stoppat valsedlar i valurnor för demokraternas kandidater 2014, 15, 16. Men för detta demokratisk kongressledamot erkänner sig skyldig i ett fall med valsedlar under den här veckan. Alltså det är ju för jävla otur helt enkelt. Och man har ju alltså anställt honom som politisk konsult i de här sammanhangen. Och ja, han åklagare sa att Myers 79 erkände att han mutade en valdomare för att lägga till röster för sina utvalda kandidater, inklusive klienter som kandiderat till domare. Mutorna var hundratals eller tusentals dollar alltså. Ja, han konspirerade också med en annan valdomare för att tala om för väljarna på valdagarna vilka kandidater de skulle rösta på, kandidaterna som Myers hade valt ut. Och ja, vad ska man säga? Det är fantastiskt helt enkelt. Men det, så fungerar det inte här i Sverige alltså. Utan det är inte alls på det viset alltså. Och som sagt, Kingsley blir ju då ja, ny hövding på ja, innovationsdelarna på Bank of International Settlements. Och ja, det är rejält stacklat med andra ord alltså. Och som sagt, ja, nu vet ju inte jag det här med Oliver Cromwell är ju som det är 1550 där. Och, men man får väl nästan säga så här att Sveriges roll genom historien kommer revideras också. Omfattningen är inte vad vi tror. Och det är ingenting som kommer lända oss till heder. Så kan vi säga också. Mm. Så är det. Ja, ja. Och det är lite speciellt får man väl säga nu då. Ja, som sagt. Det här är ju en enorm tid av omvälvning. Och det blir en hel del känslogrunder och värderingar att ta tag i. Men som ni märker nu så har vi ju ett stöd som går i takt med vad som anges att de ska. Det går ju inte att, ni kan ju se er själva som så att säga spetskompetensen i de här sammanhangen i det här landet. Det är liksom så det är. Och det innebär ju att ja, man får ju ha ett visst överseende med att det blir lite som ja, det blir helt enkelt. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det finns inga vinnare efter misstroendeomröstningen i riksdagen, skriver DNs Eva Stenberg i en analys. Och det kan man väl säga, det var väl det dummaste skit man någonsin hört egentligen. Befolkningen är väl en jävla vinnare på det här. Men det här systemet har inga vinnare. Så är det ju. Det här systemet är inte befolkningen. Det här systemet kontrolleras av enskilda nyttomaximeringsintressen och verkar också därför just för den målsättningen. För att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Har ni hört mig säga det förut egentligen? Alltså, det är ett gäng golgatavandrare, skriver Conny som en liten spydighet. Det kan man väl säga sådär. Och svenska och finska trupper ska kunna verka på varandras territorium med samma stöd som i hemlandet. Det är kontentan av ett avtal som undertecknades av de båda ländernas försvarsministrar i Reykjavik på tisdagskvällen. Det här gäller statusen på truppen, det juridiska, och att man överhuvudtaget ska kunna agera på ett sådant sätt att man kan vara effektiv i de här sammanhangen, säger försvarsminister Peter Hultqvist till TT efter möte med sin finska kollega Antti Kaikkonen. Sverige har ett liknande avtal med NATO sedan 2014, men har inte haft det med något enskilt land tidigare. Tänkas vara konstigt. Ja. Hur djupt blir det här avtalet då? Hur liknande kan det bli liksom, innan det blir lika med något annat land? Eller vad är det man gör? Varför gör man det här för? Och det är oerhört svårt, eller inte alls svårt, alltså det är helt självklart alltså. Och tänk då om Ryssland då, eller USA får för sig att börja prata om de här grejerna med liksom, ja, det handlar om nazister kanske, och det handlar om
finansiering av Adolf Hitler, och det handlar om Stella Polaris, det handlar om Mannerheim, det handlar om ja, madamen Wallenberg där då, ja, Gertrud, Kalle Wallenberg då, så, och hennes kille Mannerheim där och den snubben var ju liksom kompis med Adolf Hitler och så där alltså. Så att det fanns det mer sån här i Finland alltså. Då det fanns lite nazism där också. Kanske har de mer dokumentation. Tänk om det är så att de här samarbetar, alltså Vladimir Putin och Donald Trump, och Donald Trump han kommer tillbaka och allt det här är en stingoperation och kanske de har fört samman sin underrättelsetjänst och ja, underrättelsetjänst information i de här datorerna och haft det som beräkningsgrund sen. Men hur blir det då ens? Ja, hur blir det då ens alltså? Ja, det vore jävligt tråkigt alltså om man tycker liksom att det här är Ja. Sådär. Och ja, vi tar väl och ja, lägre temperatur minskar ryskt beroende. Jag vet inte hur tydligt det här ska bli för att folk ska förstå vad det handlar om. Och som sagt, dra ner temperaturen eller på energiförbrukningen så blir det ryska beroendet mindre. Alltså fantastiskt helt enkelt. Och ja, det får väl vara som det är med den saken helt enkelt. Tycker jag. Italiensk polis stoppar 4 ton kola. Sådär ja. Det är småtillslag numera. Och ja, det här handlar om informationskontrollen. Det verkar ju precis som att den inte ser ut riktigt som den har gjort under evärdliga tider. Ja, jag vet inte. Som sagt, vietnamesiska politiker och hälsoministrar och Hanois borgmästare grips för korruption. Alltså. Ja, vem som står för avlyssningen där, det har vi ingen aning om alltså. Ja, det behöver nog rensas upp lite grann här i många länder. Det kan ta lite tid helt enkelt. Kan ta lite tid alltså. Ja. Sådär. Ja, faktiskt. Och ja, Ryssland, vi diskuterar då så att säga kärnvapen då och kärnvapenkontroll och sådär. Plötsligt. Fast kanske inte i tiden just nu då. Och tänk om ryssarna hittar något sådär eller hittade något i Tjernobyl som de visste fanns där. Som hade att göra med de här förbrukade bränslestavarna. Som kommer från Bränslegatan 1 i Västerås. Det var väl aldrig så att man centrifugerade han sådär va? Det var inga centrifuger. Hur var det han sa där, han försäljningschefen på Siemens ABB? Minns inte riktigt. Svårt. Knepigt helt enkelt. Och ja, det är väldigt svårt alltså. Faktiskt. Ja, vad som är viktigt och inte viktigt, det får vi ju naturligtvis avgöra själva. Och tabelstriden mellan Norge och Sverige, därför lämnar hovet inte tillbaka en värdefull målning, P1 kultur. Det verkar värt att ta till sig. Helt säkert. Lägga på minnet, som man säger sådär. Noterat. 9 hål har identifierats i Estonia då under 7 månader. Och ja, vad ska vi säga? Vi har identifierat minst 9 hål i fartygssidan jämfört med de 2 som filmades av den statliga haveriskommissionen sommaren 2021. Vidare konstaterar att intryckningsskadade områden som redovisar betydligt mer omfattande än vad som då blev känt. Ur ett av hålen har vad som syns vara ett dörrhandtag från fartygets inre tryckts ut genom fartygsplåten. Ur ett annat hål sticker en stålbalk ut och fartygsplåten är intryckt. Hålets fulla utsträckning går dock ej att avgöra eftersom det delvis döljs av lera alltså. Och ja, jag vet inte. Upp ur hålen på Estonia och så vidare här. Jag är inte riktigt säker på det här. Det är konstigt. Ja. Mycket, mycket märkligt.
Och som sagt, Boris Johnson, han klarar sig alltså. Och man anser då från SVD-sidan med Turkiet känner det slutet för den svenska NATO-ansökan. Och som sagt, vi kommer bli varse här alltså. Det är bara så. Och det här kommer bli speciellt framgent. Var så säkra alltså. Det är alldeles jävla säkert. Och ja, vad ska man säga? Vi får väl anse att vi har kommit en bit på vägen idag. Och jag är väldigt tacksam för det benägna bistånd vi numera ges av våra ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier i att belysa sin egen då, alltså inte eller medierna, alltså belysa sin egen uppgift och roll och dess tidigare varande uppgift och roll. Och det är fantastiskt som jag ser det. Det är en jävla skillnad. Och med det, kära vänner, så har vi väl nått upp i den här tiden som är så efter, ja, frågad. Och jag tycker det är otroligt roligt att ni faktiskt tycker som ni gör och att ni tycker att så att säga koncentrationsspannet måste hållas växande. Och det är naturligtvis helt rätt. Alltså. Och det håller jag med om också. Så det var inte så. Men det är fantastiskt att se att det slår så bra som det gör alltså. Och jag vet inte vad vi ska, om vi ska säga något mer i den meningen. Det mesta har ju avhandlat eller alltihop i avhandling. Och sen blir det ju liksom sådär äldre uppgifter som redan har så att säga passerat i den delen, så det blir ju mer effektivt. Och jag tror någonstans att ni faktiskt tycker att det här är lite skönt nu att se, ja, utvecklingen av helt enkelt. Och stor polisbrist trots att kåren är större än någonsin måste ju säga någonting om effektivitet och verkningsgrad då, så att säga. Faktiskt, ja. Och som sagt, vad gör Morgan egentligen? Vet vi det? Vet vi vem som spelar exakt vilken roll i det här? Fanns det strategisk planering eller fanns det inte en strategisk planering? Finns det ett organiserat, koordinerat motstånd mot den djupa staten av internationell karaktär, eftersom det är det nödvändiga i grunden för att det överhuvudtaget ska vara tänkbart att hantera det där? Ja, det är liksom, det går att koka ner alltså. Kvintessansen är vad den är. Det är bara så. Och ja, ni kan ju de här turerna nu. Och det är fantastiskt att få uppleva det här med er. Det största av tack för allt ni gör. Och jag tycker det här är jätteroligt. Det tycker jag, verkligen. Och med det, kära vänner, en fantastisk piglördag till er från mig här. Och så hörs vi senast på fredag.